Nej men hej och god dag på dig. Vi ska ta oss en liten avstickare och prata om någonting som inte står med i boken. Vi ska nämligen prata om någonting som inte direkt har med HTML och CSS att göra i alla fall inte rakt upp och ner utan snarare har att göra med kodmiljön. Visual Studio Code och det vi gör i Visual Studio Code. Vi ska prata om ett plugin som faktiskt finns installerat i Visual Studio Code från start. och Det pluginet heter Emmet. Emmet är egentligen mer än bara ett plugin. Emmet är snarare ett väldigt kraftfullt sätt vi kan använda oss av för att på ett förkortat sätt skriva kod m hjälper till att med hjälp av lite listiga förkortningar i Visual Studio Code låta mig göra repetiva saker och andra grejer som snabbt och smidigt kan skapa mig struktur. Observera nu att eh, m inte har någonting med webbsidan att göra. m har ingenting med introduktion till HTML och CSS att göra. Det enda m gör, det enda m används till, är att göra min upplevelse i Visual Studio Code lite smidigare. Jag skulle kunna ha pratat om det här när vi pratade om plugins men jag väljer att bryta ut den här i alla fall. För det är en lite annan grej helt enkelt. Så vad är då Emmet för någonting? Emmet är en tilläggskomponent och eh, från start så fanns det en texteditor eller det finns fortfarande som heter Sublime Text. En mycket bra texteditor för övrigt men den kostar pengar så den använder vi icke. Sublime Text hade en eh, tilläggskomponent som hette då Emmet. och eh, Emmet är ett eget projekt i sig. Man kan använda Emmet ihop med vilken texteditor man eh, tycker är trevligt att använda sig av och i just Visual Studio Code så ingår ämnet från början. Ämnet är ett ganska stort och ganska komplext system som kan göra fantastiskt många förkortningar på ett fantastiskt smart sätt. Men det jag kan berätta lugnt och trevligt där är i alla fall att det är väldigt få saker i ämnet man behöver för att kunna snabba upp en hel del. Med hjälp av 3-4 stycken kortskrivningar i m så kan du lösa minst 95 av allting du kan tänkas behöva eh, m till. En väldigt bra sak med m är att den minskar risken för att man skriver fel och eh, jag vet inte hur det är med dig men för mig så är det i alla fall en stor vinst att kunna göra det. De här fyra grejerna tänkte jag att vi framför allt skulle ta och kika på. Om jag skriver in namnet på ett HTML-dokument, eller förlåt om jag skriver in namnet på ett HTML-element och trycker på Tab eller på Enter så fyller M på med vad det egentligen borde stå där. Det har sett det här tidigare när jag exempelvis skriver och trycker på Tab så kommer det automatiskt det att det Studio Code fyllas på med taggar runt P och den kommer att fylla på med en sluttagg också. Det är ett exempel på vad m hjälper till med. Den här större tecknet kan ge mig nästlade element. Om jag exempelvis vill ha en lista inom en UL-tagg, det vill säga jag vill ha en UL och sen LI-element där under så kan jag använda nästlingsknappen för det där. Jag har en annan tecken som heter plus och plus är siblings eller syskonknapp. Om jag skriver P plus P plus IMG kommer det att skapas tre stycken eh, P-taggar och sedan en IMG-tagg. Nästa grej som är bra att veta är multiplikation. Med hjälp av ett gångertecken så kan jag multiplicera, det vill säga om jag skriver ul-pi-li gånger 3 skapas det en UL li lista och det blir tre stycken li-element där. Vi kommer att köra exempel på alla de här sakerna så du kan lugnt lägga ner ditt anteckningsblock just nu i alla fall. Där är de grundläggande sakerna och vi kommer att titta på ett par saker till som gör det trevligt. När vi senare pratar om olika CSS klasser. Vi kommer ju in på CSS senare i den här kursen och när vi pratar om CSS klasser så kan vi använda en punkt för att skapa mig klasser. Jag kan använda brädgården eller hashtag som ungdomarna säger för att skapa mig en en ett id. Mer om sådana saker när vi kommer till CSS delen såklart. Utöver det så har vi ett par avancerade grejer till jag tänkte vi kunde nämna och den ena är att jag kan ange attribut i emmet. Om jag exempelvis skriver a och så inom hårdparenteser, hf för lika med någonting, så får jag då genererat en, ett attribut helt enkelt. Jag kan ge placeholder text och så vidare också. Men om du frågar mig, det bästa med m är den inbyggda Lorem Ipsum-generatorn. Så vad är då Lorem Ipsum för någonting? Lorem ipsum, du har säkert hört talas om det någon gång. Det är helt enkelt text. Det är text som mer eller mindre autogenereras på ett smart sätt. Om jag skriver exempelvis Lorem 5 så kommer det att genereras fem stycken ord. Lorem, Ipsum, Dollar, Sitt, Amet. De fem orden kommer då att genereras. Jag kan även räkna med m. -t. Det är också en av de avancerade grejerna som vi nog inte kommer att använda så mycket. Men låt oss säga att jag skriver H2 gånger 5 innehållande rubrik, nummer och så dollartecken så kommer dollartecknet att vara en variabel som vi räknar på. Första gången den stöts på kommer jag att göra, eh, skriva ut en etta. Andra gången den stöts på skriver ut en tvåa och så vidare. Så det där är kort och gott m kan vi säga. Så vad har vi då ämnet till då? Ja, m ämnet är ju ett mycket kraftfullt sätt att kunna göra repetiva saker på en webbsida på ett väldigt smart och väldigt fränt sätt. Jag kan använda m för att skippa felstavningar och så vidare och så vidare. Jag kommer i några exempel som vi kommer att köra nu bara att använda en liten liten del av vad ämnet kan hjälpa till med. Så det finns en dokumentation om man går till emmet.io. vill jag minnas att webbsidan är så finns det då en betydligt mer rik dokumentation där, där du kan läsa mer om vad för någonting du kan göra med Emmet. men jag tycker vi tar och kikar på lite exempel på hur vi kan använda Emmet. Det tar vi i nästa del. Ett ögonblick bara. Hej svejs.